Och jag gick in och dök in på livet och kryssade han rakt bakåt och han fick runt han då. Men så hoppade han upp direkt och gav mig världens skalle så jag spräckte hela ögonbrynen. Så blodet stod och pulserade där och jag blev så förbannad så jag kom och jag gav han en stenskalle.